Varmt välkomna tillbaka till Trading Direct Spotlight Analys. Efter 3 veckors uppehåll är vi nu alltså tillbaka. Lite brunare, lite fetare och fruktansvärt taggade på att dra igång sändningarna igen. Upplägget kommer se precis likadant ut som förra säsongen. På måndagar och torsdags eftermiddag så släpper vi de här lite kortare spotlight-analyserna. Och på tisdagar och fredagar är vi som vanligt live med lite större börsnyheter och teknisk analys från 10:00. Agendan i dagens program? Jo, det har varit mycket rörelse på spotlight-listan och idag blir det teknisk analys på 18 stycken aktier. 2 av dessa, Esen e-sport och Eatgood, tänker jag kolla lite närmare på i dagens avsnitt. Och jag har också en välbekant gäst som kommer till studion för att hjälpa mig med den sistnämnda Eatgood alltså. Men vi börjar med Esen e-sport. Som du hörs på namnet sysslar de med e-sport. Alltså dator- och tv-spelstävlingar i professionell tappning. Och Esens huvudfokus i den här unga miljardbranschen, det är streaming. De producerar en uppsjö av streamingarrangemang kopplade till e-sport. Och nu vid månadsskiftet offentliggjordes ett samarbete med Telia. Exakt vad samarbetet innefattar, det är lite oklart. I pressmeddelandet stod det att Telia tar på sig rollen som officiell partner till de svenska landslagen i e-sport, där Esen då alltså den officiella turneringsarrangören. Visserligen är det kul att ha Telia som officiell partner, men vad jag kunde tyda av pressmeddelandet så innebär det så, än så länge i alla fall, inte några sändningar via Telia Play. Och det är ju det genombrottet som investerare hoppas på, skulle jag tro. Men det är i alla fall ett steg närmre och Telias presschef Johanna Hansson sa faktiskt i en kommentar till en av mina kollegor här att citat, sändningar via Telia Play är ett intressant och möjligt alternativ längre fram i tiden. Det har faktiskt ramlat in ett par till namnkunniga samarbetsavtal efter den här Telia-nyheten. Så offentliggjordes Svenska Spel som officiell samarbetspartner. Och senast i fredags kom nyheten att kinesiska mobiltelefontillverkaren OnePlus också sponsrar det här evenemanget. Varför alla de här sponsorerna? Varför just nu, undrar vi? Jo, men det är så att Esen är officiell turneringsarrangör och sändningsansvarig för de svenska e-sports-VM-kvalen som ska hållas i Taiwan. Och det är väl sannolikt att det är det här evenemanget just som lockar sponsorer. Så här ser i alla fall kursen ut på en månads sikt. Det är dryga 70% utveckling efter de här samarbetsavtalen då som kickade igång här i början av augusti, 2 veckor sedan ungefär. Men som vanligt stannar jag med kursanalysen där ungefär och passar istället över bollen till Tobbe Rosén. Och för att ge en ny introduktion, det har ju faktiskt gått 3 veckor sedan vi var här sist, så är han, Tobbe Rosén, alltså kanske Sveriges främsta inom teknisk analys. Han har skrivit en rad böcker om ämnet och föreläser löpande om teknisk analys. Och bjuder nu alltså på just detta på 18 bolag. Esen är bland de sista i den här listan. När vi kommer tillbaka gästar Jakob Adolfsson och han ska hjälpa mig reda ut vad som sker i Eatgood. Här kommer i alla fall Tobbe Rosén. Varsågoda! Tack för det, Martin. Härligt att vara tillbaks. Idag kommer jag gå igenom 18 stycken aktier och det är fler stycken av dem som jag tycker ser ganska spännande ut faktiskt. Och kommer även som vanligt återkoppla till vad jag trodde och tyckte, eller vad jag tyckte mig se rättare sagt förra gången jag tittade på aktien. Men först innan så gör jag en väldigt, väldigt snabb genomgång av OMX S30 och även S&P 500. Tittar på OMX så ser vi att kursen har kommit upp till den här nu toppen som vi hade, eller det området som vi hade kring toppen i mitten på maj. Och där tog det då stopp efter en viss tendens till negativ divergens mot de korta momentumindikatorerna, vilket innebär att priset stiger men vi får lägre motsvarande toppar hos de indikatorer som mäter hastighet, alltså ett avtagande intresse eller tecken på svaghet. Det finns många namn på det. Men i alla fall, därefter så har vi nu då fått en rekyl i fredags som även har fortsatt lite grann neråt idag just nu när jag spelar in det här. Som är en 40 minuter in i börshandeln så är det en nedgång med 0,5%. Än så länge så ser jag den här rekylen som hälsosam. Men jag skulle helst se att köparna kommer tillbaks någonstans innan den här linjen punkteras. Ju tidigare, ju starkare och mer positivt sentiment.
Men risken är stor för att vi får lite nedställd, det är ju en tid på året och i månaden augusti som brukar vara lite svag. S&P 500, till den amerikanska börsen, så kan vi konstatera att vi har en tendens till, ni ser de här bruna linjerna, det kallas för en stigande kil. Och utbrott från stigande kilar sker i de flesta fall långt ifrån alltid söderut. I fredags fick vi även här en rekyl ner mot den blåa linjen här, 20 dagars glidande medelvärde. Där ser vi en liten tendens till att säljtrycket avtog. Om det är sen ett tecken på att rekylen är över eller inte, det är lite tidigt att säga. Men jag tycker att en rekyl ner mot den här stigande stödlinjen, omslagsformationer här nere, är intressanta och talar för att det är större chans för att de amerikanska indexen ska fortsätta uppåt. Så det är fortfarande en bit kvar innan jag tycker att den här rekylen behöver bli lite ohälsosam. Nog om det. Vi slänger oss in och tittar på de aktier vi ska gå igenom idag. De 18 aktier jag ska gå igenom som vanligt är i bokstavsordning. Börjar med Combigene och fortsätter till Eurosin Vaccines. Det är de 18 jag kommer gå igenom. Och tittar på Combigene så kommer det siffror den 22 augusti. Och förra gången jag tittade på den här aktien som var neutral, det var den 7 juni som jag tittade på den här aktien. Och då sa jag så här, jag kan gå tillbaka och titta på mig, var den 7 juni, vi var här borta. Och då sa jag att det ser ut som att den här svarta 200 dagars glidande medelvärde håller på att suga upp säljtrycket, men att det är på en någon form av uppladdningsfas här. Vi fick en rekyl efter den här långa impulsstapeln ner till mitten. Och när en rekyl stannar där efter en väldigt kraftig candle kursstapel, så är det i min värld positivt och skapar förutsättningar för kanske någon form av fortsättningsformation. Det var vad jag trodde och hoppades på. Och tyckte mig se vissa små pusselbitar till. Nu så har kursen rusat upp till januaritoppen efter en del positiva besked, och det gick ganska snabbt. Vi kom upp till den här nivån som sagt vid januaritoppen, och nu har husse eller primärtrenden kallat hem hunden, och vi befinner oss nu vid den här stöd-ackumulationsnivån som vi ser här då. Och det jag inte vill se nu är att kursen börjar etablera sig under primärtrenden. Då tror jag det är risk för att den här svagt positiva bilden håller på att suddas ut. Men för tillfället så är jag neutral till svagt positiv i Combigene. Sen har vi Compare IT. Och här, det var samma värdering på Combigene, alltså en trea neutral. Både förra gången då, den 7/6, och nu. Tittar på Compare IT, så när jag tittar på den förra gången, den 7/6, så var jag svagt negativ. Och hade satt en tvåa, alltså större risk för fortsatt nedgång. Och jag sa då den 7/6, vi zoomar återigen in lite grann och så tittar vi då den 7/6 här borta, så sa jag att nu ser vi att även 6 kronors nivån ser ut att punkteras, vilket är en negativ pusselbit. Och om inte den här fallande motståndslinjen, jag tror inte jag hade riktigt så då, men och primärtrenden tas ut och hålls, så är det större risk för att vi ska få en fortsättning söderut, och det har vi fått. Nu ser vi ändå lite tecken, tycker jag, på att nedgångstakten håller på att avta. Eventuellt att vi håller på att få någon form av bottenformation här. Så ser vi nu att vi får en passering av tidigare pivottoppar här uppe kring 5,30-5,40. Och sen att det följs av nya högre lågpunkter här borta. Då är det absolut en chans till att vi har sett en lågpunkt för den här gången. Jag har höjt från en tvåa som är tecken på fortsatt nedgång till en trea som innebär att jag är för tillfället neutral i Compare IT. Sen har vi en annan aktie som såg väldigt intressant ut i alla fall. Det var Consensus och förra gången så satte jag en 4 på den här den 7/6. Här kommer det siffror den 17 augusti. Jag sa då att det är en positiv bild vi ser, men just nu så är det svårt att jaga priset och vi behöver en rekyl.
och det var alltså den 7/6, det var alltså här borta. Då sa jag att det är svårt att jaga priset här uppe nu efter den här kraftiga uppgången och att vi behöver ha en rekyl. Och en rekyl har vi fått ner till 32 öre. Där ser vi lite tecken då på en turtle, så uppkallas ju det här för uppgången. Vi punkterar en stödnivå men återtar den och stänger positivt. Ju högre upp ju bättre, det har väldigt högt upp. Men det leder inte mer än till en fortsatt kontraktion eller konsolidering av vaktande handel. Jag har sänkt min tro på den här. Jag hade en 4, trodde på fortsatt uppgång i den här aktien. Men jag har sänkt den till en 3, vilket innebär att jag är neutral. Jag vill inte se att den här 32-öresnivån här borta punkteras. Då är risken stor att det kommer leda till ytterligare nedställ, tror jag. Sen har vi Dalsspira mejeri, och här sa jag förra gången, det var också den 7/6, så att en 3, att jag var neutral, och det kommer siffran den 24 augusti. Då sa jag att vi har en range mellan 7,45 och 5,10, och utbrott eller punktering av den rangen kommer nog att visa vägen för den närmaste tiden. Och det innebär ju här hade vi den rangen markerad då. Och nu har den punkterats och kursen har tagit sig ner ytterligare en bit då. Så det blev en punktering av 5,10, den lägsta nivån, och kursen har nu tagit sig ner till 3,60 som nåddes i början av augusti. Jag ser fortfarande inga tecken på att köparna faktiskt är på väg tillbaks. Så jag har sänkt den här och tror på fortsatta nedgångar och alltså satt en 2 som markering för att jag tror på fallande kurser även framledes då en tid. Nästa aktie är Dex, och här har jag ändrat det i den åt det positiva hållet. Jag satt en 3 förra gången, den 9 april var det, har jag skrivit i alla fall. Måste jag titta på den senare. Okej, kan få titta på fel ställe. Men i alla fall, den 9/4 så sa jag att det här är en neutral uppladdningsfas. Det var ju här borta. Vi ser att vi aktien låg i en väldigt tight range. Och att det skulle vara positivt om 32 kronor togs ut. Det var ju den nivån som vi hade här borta. Den har tagits ut nu och kursen har rusat upp till 75 kronors nivån och sen rekylerat ner mot 45. Där ser det i alla fall ut som att köparna är villiga att suga upp säljtrycket och att det håller på att bygga någon form av bas för uppgång. Just nu så ser vi en rekyl, och även om den rekylen tar ner kursen till den här stödnivån så tror jag fortfarande att positiva candlesticksformationer, men man ska absolut ha tålamod och vänta in en sån, och helst att den bekräftas också. Men då tror jag definitivt att en positiv candlesticksformation kan vara intressant att agera på. Här ser vi att vi fick en positiv candlesticksformation, men den bekräftades aldrig och den har inte bekräftats. Och här fick vi också en positiv candlesticksformation, bekräftades inte heller. Där fick vi en, bekräftades inte. Så här ska man ha tålamod och vänta på att en eventuell positiv candlesticksformation, tycker jag då, eller tycker jag mig se. Andra kan tycka något helt annat och det kan vara bättre. Det handlar inte om det. Utan det här är vad jag tycker mig se, och det är att jag vill invänta och se att det blir en positiv sådan. Den kan man agera när den bekräftas. Det tycker jag att man kan göra i alla fall. Tekniskt pratar vi bara om nu. Och sen har vi då DK. Och den här aktien har jag inte något data på förra gången. Just nu så är jag neutral till den här och vill se lite mer data innan jag har några direkta åsikter om den. Och sen har vi Double Bond Pharmaceutical. Den satte jag en 2 på den 9/4. Och vi zoomar in. Vi ser att den har den här fallande kanalen. Om vi zoomar in lite grann så blir det lättare att titta här, så kan vi då titta på den 9/4 var det. Det blir här borta någonstans. Här. Så sa jag att den här aktien visar tecken på att mejsla ut en botten kring 1,50. Och nu har vi fått ett par positiva pusselbitar. I och med att den här nivån höll vid testet. Vi fick en ny högre. Marginellt högre men ändå högre lågpunkt. Och det var en positiv pusselbit. Sen hade jag markerat den här fallande trendkanalen. Nu har både den och primärtrenden tagits ut och vi fick en så kallad VT-squeeze. När kursen
samla kraft och studsa mellan den svarta och den blåa, som mellan 220 dagars glidande medelvärde i en allt tajta range, och sen bryter upp över MA200 eller motståndsnivå, men framförallt i de flesta fall MA200, och liksom nästan trycks igenom upp över den här nivån med hjälp av MA20. Och sen kom det då lite positiva nyheter. Det är naturligtvis det som drev på, men tekniskt var det här, både tekniskt och nyhetsmässigt, så blev det här väldigt lyckat. Nu sätter jag en 4. Jag har gått från en 2, alltså att jag trodde på lite mer på neden på uppgång, till att jag tror på en uppgång. Men vi ser att vi även här har en rekyl för tillfället, och jag är inte helt säker på, skrev jag i morse, att jag tror att den här rekylen är helt färdig. Aktien faller med ytterligare 9% idag. Och här kan man med fördel använda sig av Fibonacci-verktyg och sånt för att hitta någon form av stödnivå. Och då när man ser att kursen vänder upp från den, så kan det vara klokt att se att den här eventuella positiva candlestick-formationen följs av en bekräftelse. Det ska man ha tålamod till, för det är stor risk annars att man hamnar i en liten tjurfälla. Easyfill satte jag en 3 på förra gången. Här kommer det siffror den 30 augusti. Och den 9/4 då, när jag satt en 3, så sa jag att nu har fått någon ny högre lågpunkt. Men jag vill gärna se att den här fallande bruna motståndslinjen tas ut. Om den inte gör det, så är det stor risk för att vi kommer få fortsatt skvalpiga rörelser, kanske lite nedåtriktade, eftersom primärtrenden lutar neråt och kursen förhöll sig där under. Och jag säger samma sak nu, jag ser inga tecken på köparen nu heller. Jag sätter fortfarande en 3, att jag är neutral och med en viss dragning åt det negativa hållet då. Sen har vi Eat Good Sweden, här satt jag en 3. Här kommer det siffror den 30 augusti också. Och den 9/4 så sa jag att, då var vi här borta. Då sa jag att vi har fått en positiv reversal kring, från, skrev jag nog, 1,70. Och jag sa att om 2,80 tas ut här uppe, så är det en positiv pusselbit, och det kan leda till en uppgång upp mot i första hand primärtrenden. Sen har kursen legat och skvalpat omkring där fram till i mitten, slutet av juli, då vi fick ett utbrott upp över primärtrenden, ett återtest, lyckat sådant, turtles upp för uppgång. Och sen en uppgång till 5,70 någonstans. Nu, vad tror jag om Eat Good nu? Jag satt en 3 förra gången och nu sätter jag en 4. Jag tror på fortsatta uppgångar, så även om jag får en rekyl, så tror jag att det kommer leda till att kursen kommer stiga i den här aktien. Sen har vi Ecoclimb, och här sa jag förra gången, satte jag en 4 då också faktiskt. Jag kommer siffror den 23/8. Och den 9/4, zoomar vi in, så kan vi konstatera att den 9/4, då var vi här borta någonstans. Och då sa jag att jag är svagt positiv, jag har fått ett gyllene kors, MA50 har stigit upp över MA200. Och det ser ut som att aktien kan eventuellt, ni ser de här gamla sträckorna, jag vet inte om ni kan se dem, men det ser ut som att aktien eventuellt kan vara på väg att vakna från sin djupsömn, alltså extrema lågvåla läget som har varit under lång tid. Och vi fick en del nya högre bottnar följt av högre toppar, fortfarande inte någon direkt våla, och sen fick vi en expansion här i slutet på maj upp till, som högst var vi uppe i 37 kronor. Nu så är jag fortfarande positiv, och i fredag så fick vi en så kallad bullish engulfing, alltså den här gröna boxen, öppning och stängning, omfamnade helt och hållet det som vi hade som box i torsdags. Och det är en positiv fortsättningsformation, och får vi då en stängning ovanför högsta nivån för fredagens candle, så kan den då anses vara bekräftad för Ecoclimb. Så jag är svagt positiv. Jag vill inte se att den här stödnivån som vi får här kring 18,50, den får inte punkteras, för det är risken stor att kursen ska ner mot primärtrenden. Sen har vi Ecomb. Här satt jag en 3 förra gången, tittade på den 9 april, och den 30
augusti kommer det nya siffror. Det vi ser, sa jag då, kan vara, det var här borta någonstans, och då sa jag att det här kan vara någon form av bottenformation som vi ser håller på att mejslas ut. Det är för tidigt att säga, men det kan mycket väl vara det. Jag skulle vilja se dock att 70 öre tas ut, sa jag då. Det var den nivån som ni såg här borta, den här röda. Så har inte blivit fallet, utan kursen har fortsatt i en range kring den nedre delen av den här zonen. Och som det ser ut nu så vill jag se att 47 öre här uppe, har jag för mig att det är ungefär, att 47 öre tas ut och följs av en ny högre lågpunkt för att jag ska bli svagt positiv. Men vi ser ändå en del positiva tendenser, tycker jag, i ICOM för tillfället. ICORUB har vi här. Och här satt jag en 4 förra gången, den 9/4, så att det här är en positiv bild. Men däremot, sa jag, så vill jag inte se att den här stigande stödlinjen punkteras. Därför behöll jag den bara för att visa den som vi pratade om då. För skulle så bli fallet, så är risken stor att vi ska ner först till primärtrenden och sen eventuellt ännu längre om även primärtrenden punkteras. Och det som hände, det var precis just det. Så här är jag inte alls lika positiv. Vi hade en 4 förra gången och sätter en 3 nu. Och jag ser ännu faktiskt inga tecken på att köparna är på väg tillbaka, utan jag ser snarare tecken på nya lägre noteringar här framöver. Så att jag ritar in den här fallande som just nu är svart motståndslinjen, och är det så att den inte tar sig ut, så talar mer för fortsatta nedgångar. Sen har vi Emotran, och här satt jag en 3 förra gången, kommer siffran den 22 augusti, och det var den 9 april jag sa att jag var neutral till svagt negativ. Positivt om 4 kronors nivån tas ut däremot, sa jag. Det var här borta. Så har inte blivit fallet, utan kursen har fortsatt ner. Varit uppe någon enstaka gång i närheten av primärtrenden, men faller tillbaka ner igen då. Nu har vi en ny nivå här uppe någonstans vid 2,15. Om den nivån tas ut, så är det absolut förutsättningar för en uppgång. Det kan vara en liten tendens till en rundaktig, i alla fall botten. Så lite mer positiv är jag nu än vad jag var då. Men sätter fortfarande en 3. Neutral. Sen nästa aktie, det är Enrad. Har vi här. Satt en 3 förra gången, kommer siffran den 27 augusti. Den 9 april så sa jag att det finns inte så där våldsamt mycket data att titta på. Så det jag ser, det är ändå ett tecken på eventuellt att kursen nu håller på att ta ut den här fallande motståndslinjen, och så blev det. Kursen har sen också tagit ut primärtrenden, gjort ett återtest av den och sen rusat upp till 6 kronor som vi ser här uppe nu då. Som det ser ut nu så ser det ut som att den här rekylen är hälsosam, tycker jag. Och tycker jag ser tecken på att köparna suger upp säljtrycket när vi kommer ner kring det här som nu då är en sekundärt stigande motståndslinje. Och så länge den håller, så tror jag att förutsättningarna är goda för en fortsatt uppgång. En Virologic satt jag en 2 på förra gången, att jag trodde på mer nedgång, och det var ju den 9 april. Här borta så jag tror på mer nedgång, men det blev precis tvärtom. Det blev en botten där borta. Jag sa då att, vad sa jag här? Om primärtrenden tas tillbaka och följs av en ny högre botten, så kan det vara positivt, sa jag. Primärtrenden utmanades fram till slutet på maj då den togs ut, och sen fick vi en impulsartad uppgång upp till den här motståndsnivån som vi hade här borta vid 6,50. Även den togs ut och ledde till en uppgång till 10 kronor där det tog emot. Och den nivån har nu testats av här sen i månad tillbaka ungefär, sen den 12 juli. Vad tror jag då? Jag tror att det här är en uppladdningsfas. Fortsätter den, så är det goda chanser för att vi ska bryta ut uppåt. Men om vi istället ser att den här nivån punkteras, då kommer jag tolka det här som en dubbeltoppsformation. Och med det avståndet 2 kronor ner från 8, så kommer vi ner mot 6. Så det är stor chans att vi ska ner kring 6 kronors nivån i så fall.
Sen har vi nästa aktie som är EQL Pharma. Det blir många här, ni blir tjatigt att lyssna på mig kanske. EQL Pharma har satt jag en tvåa förra gången och det var den 12 april. Kommer siffran den 22 augusti. Då sa jag att om den här stigande stödlinjen punkteras så är det risk för mer nedställ eftersom det såg ut som att aktien har börjat etablera sig under primärtrenden. Och sen ser vi att aktien har fått ett den föregicks av ett dödskors och det dödskorset har inte tagits tillbaka. Sen har fått en punktering av den här stigande stödlinjen och nya lägre högsta, nya lägre lägsta. Om det nu fortsätter eller inte, det är svårt att säga. Jag satte förra gången faktiskt en tvåa, gjorde jag. Nu sätter jag en trea, neutral. Ser lite tecken på att eventuellt är så att det här kommer bli en lågpunkt här borta någonstans kring 8 kronor. Men det är alldeles för tidigt, tycker jag, att räkna med uppgång. Punkteras däremot 8 kronors nivån då är det stor risk för fortsatta nedgångar. Isen e-sports satt jag en trea på den 14 juni. Kommer siffran den 22 augusti i Isen e-sports. Här ser vi en aktie som har brutit upp. Jag har inte jättemycket data här, men har brutit upp här upp mot 14 kronors nivån. Jag sa förra gången jag tittade på den här då den 14 juni var den. Det har vi här borta, här. Då ser det ut som att aktien har bildat någon form av ny, lite högre platå. Vilket i så fall är positivt. Och det ser vi, det blev precis exakt så här lite senare. Den platån höll och sen såg vi efter den här lilla squeezen att kursen har, så låg på läget, att kursen har tagit ut flera av de här motståndsnivåerna och sen exploderat upp mot 14 kronors nivån som vi ser här. Nu har vi kommit ner till en intressant nivå tycker jag kring 8 kronor. Håller det när vi ser positiva candlesticksformationer kring det här området så kan det absolut vara läge för en uppgång. Är det så att nivån inte håller då ska vi förmodligen ner till den här ackumulationsnivån som vi hade någonstans neråt 6 kronor. Och sen har vi då Eurosin vaccin som jag tittade på senast den 14.6 och då satte jag en 3 att den var neutral. Och jag är fortfarande inne på samma spår även om jag tycker att det är betydligt mer positivt nu än vad jag tyckte då. Vi ser att efter det här extrema lågvolatiliteten så har aktien börjat visa tecken på att vrida uppåt och det är ju naturligtvis positivt. Så från att ha varit helt neutral är jag nu då neutral till svagt positiv. Jag har fortfarande kvar en 3 men är på gränsen till att sätta en 4, alltså en positiv trend som är, troligen kommer och fortsätta ett tag. Och med de orden så skickar jag ljud och bild över till Stockholm igen. Stort tack för det, Tobbe Rosén. Vi behandlade ESN e-sport här strax innan att Tobbe tog över och gjorde teknisk analys. Och nu har han precis gjort teknisk analys på Eatgood också som är nästa bubblare vi har i programmet. Och jag har bjudit hit Jakob Adolfsson för att få hjälp att reda ut det. Hur är läget, Jakob? Det är bara bra. Varmt tack. Välkommen hit får jag säga också. Eatgood, vad är det för bolag? Eatgood sysslar med luftfritöser så det är väl helt enkelt att man kan fritera utan olja med hjälp av varmluft. Det låter ju nyttigt. Hur stort bolag snackar vi om här? Ja, vi snackar ungefär 40 miljoner i börsvärde så de har inte hunnit bli så stora än. Och varför är det intressant? Det intressanta är väl att om man ska gå efter vd Henrik Önnemark så finns det väldigt lite konkurrens på marknaden då deras konkurrenter ligger efter eller sysslar med en annan form av luftfritös. Mm. Samtidigt som det finns en väldigt stor marknadspotential för det blir väl lite generationsskifte då helt enkelt teknikmässigt. Just att man går mot det här nyttigare tänket då liksom. Okej, och vad är senaste nyheterna då? Senaste nyheterna, nu har de inte rapporterat för mer än första kvartalet i år. Mm. Men de har ju ändå förbättrat resultatet och sen så har de även börjat få in lite ordrar. Senast så fick de en order på ungefär 3 miljoner från HB Speciality Food som är deras amerikanska distributör. Och en 3 miljoners order, vad är det för omsättning vi snackar om ungefär? Bolaget spår enligt deras senaste prognos ungefär 10 miljoner i omsättning för hela året 2018. Vilket ju är en väldigt stor skillnad om man jämför med hur det har sett ut tidigare. Okej, ja, då är ju faktiskt en 3 miljoners order. Det är ju ganska signifikant på hela helårsomsättningen. Hur har det här synts i själva kursen då?
Jo, men ändå varit lite kursrörelse uppåt. Det har väl inte varit att det har hamnat på raketlistan, men det har definitivt funnits vissa uppgångar. Ja, men det är ju där man vill hitta aktier i alla fall, ju, innan de sticker iväg. Men tror du att det är en sån aktie vi snackar om nu då? Det kanske är svårt att uttala sig om som reporter. Jag skulle nog säga att vi befinner oss ungefär i samma läge som när vi pratar om Enrad. Att det här är liksom ett bolag som styrs väldigt mycket av order. Har de en stabil orderingång så borde ju marknaden se ett värde i bolaget. Ja, okej. Okay. Ja, men det var ett diplomatiskt svar ändå. Vad har vi mer för roligt om bolagen? Hur ser ledningen ut? Ja, nu måste jag faktiskt igen kolla upp namnen, för de här är ganska långa. Per-Johan Schwattling och Peder Larsson, där har vi en styrelsemedlem och en styrelseordförande. Och Per-Johan Schwattling är administrativ direktör på Gina Tricot. Och okay. Peder Larsson är före detta vd på Hemtex och före detta vd på ICA Sverige. Okej, okay, men det låter ju som ganska kraftiga namn på ett sånt här ganska litet bolag i sig i alla fall. Ju. Ja. Ja, men då så. Då får man luta sig mot det. Du, Jakob, tack så mycket för att du hjälpte mig reda ut Eat Good idag. Och tack så mycket till er som kollade på programmet också. Jag hoppas det tillförde någonting. Vi är tillbaka i morgon igen och då är det livesändning 10:00. Ni får jättegärna prenumerera och likea det här klippet, så ses vi igen imorgon 10:00.